Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video här på YouTube-kanalen. Igår kväll när jag skulle gå och lägga mig så gick jag in på webbappen för att kolla lite och göra mig redo inför Weekend League. Och då såg jag att det var en ny Squad Building Challenge ute. Årets spelare Allsvenskan, och jag kände, varför inte bygga den? Vem vill inte ha liksom årets allsvenska spelare efter en hel säsong? Som ni ser på skärmen så byggde jag ihop ett lag med 11 stycken allsvenska spelare. Det behövde dock bara vara 10, så jag sen i slutet. Men jag valde att köpa en allsvensk inform, jag vet inte varför egentligen. Men man kunde fått den för typ 3k billigare från en annan liga. Men ändå 15k, det ser lite proffsigare ut när hela laget är från allsvenskan också. Men det här laget är det laget som jag kommer skicka in för att få Player of the Year Johansson i Norrköping. Om ni vill ha ett billigt lag, det är egentligen bara den här som kostar någonting. De andra kostade under 1000 coins allihopa. Typ 150 coins fick han här för. Jag budade på honom. Sen var det några här 500, 400. Ja, och sen hade jag även några spelare i klubben sen innan. Så detta är ett väldigt bra lag och billigt lag om ni vill köra denna challenge. Det är egentligen bara informen som kostar någonting. Så ja, vi lämnar väl in här nu så vi får vår Johansson. Boom, där är ni vägskickad. Och vi har en årets spelare från Allsvenskan i klubben. Riktigt nice. Johansson, 55 i pace, 83 försvar, 84 fysik. Ett riktigt nice kort faktiskt. Det är ju pacen som är lite sämre där. Men den har även 70 i dribbling och 72 i passing. Så en riktigt bra mittback. Och jag hoppas att pacen inte spelar så stor roll. För funkar mätet saker på FIFA 17, då funkar Johansson. Jag tänkte försöka få ihop ett litet svenskt lag. Eller någon liten hybrid med en svensk hörna i laget. Eller vad man ska säga. Så Johansson skickar vi där till klubben direkt. Och det är riktigt nice att ha honom här nu. För han försvinner om 3 dagar. Så vill ni ha honom så är det dags att skynda på. För alla spelarna höjs ju verkligen i pris också. Jag kunde tjäna mycket coins på det där. Eftersom jag var inne och gjorde denna squad building challenge typ efter 5 minuter när den kom ut. Så var det inte så många som hade börjat. Så därför fick jag väldigt många allsvenska spelare för under typ 500 coins. Och jag antar att jag hade kunnat sälja dem för en hel del mer nu. Men det är ju så mycket mer värt att få en Player of the Year Johansson. Weekend League börjar närma sig och här har jag ett lag som jag funderar på om jag ska använda. Eftersom man behöver de där kriterierna så behöver jag en ny högersida här. Jag funderar på Nzonzi, Varane och Carvajal. Innan har jag då lirat med Henderson, Klein och Matip. Men jag funderar på den trion där bak till höger. Nzonzi, Carvajal och Varane, de är väldigt bra alla tre. Så antingen ska jag lira med detta laget för denna strikeforcen är inget att leka med. Alltså Vardy med 28 poäng på 25 matcher. Helt otroligt. Mahrez har gjort 21 poäng på 23 matcher, vilket också är riktigt nice. Och Kanté, en beast i mittfältet. Vi har Hummels, Leno, Schmelzer. Ja, Matip och Klein har gjort det riktigt bra innan. Så jag hoppas Varane och Carvajal kan göra det minst lika bra. Och detta är då ett alternativ av lag jag har att lira med i Weekend League denna helgen. Och jag tänkte även visa er mitt andra lag som jag först hade tänkt att lira med. Det har vi här. Championer. Vi har Navas i mål, Mangala, Varane, Aurier, Pastore, Lukas, Kovacic, Nzonzi, Tremolinas, Coman och Benzema. Det är laget som jag har lirat med mycket innan, så vissa av er känner nu igen dem när jag har varit inne och kollat i mina streams och så vidare. Men antingen ska jag köra detta laget eller det andra med Premier League, Bundesliga och La Liga. Båda lagen är ganska dyra, jag vet inte hur många hundratusen de kostar. Till exempel så har jag ju packat Alexis Sanchez och jag kommer nog inte sälja mina spelare under den här market crashen. Ni tycker säkert att det låter lustigt, men jag kommer nog faktiskt inte göra det för jag vill hellre lira med laget istället för att sälja dem och sen köpa tillbaka dem. För man tjänar inte så mycket på den då, 50k hit eller dit, doesn't really matter. Och som ni vill se här, Weekend League har öppnat. Jag sitter här nu, klockan är 9, det öppnade för en timme sedan och jag har sovmorgon. Jag kommer nog börja lira här nu, så wish me luck så ses vi i nästa video. Tjena!